Video. Ja, exakt, och som ni vet så håller vi på mycket med pumpar. Vi har pumpar i överflöd, så vi lär pumpa ut de här pumporna. Idag... Ja, vi har ju två pumpor och vi behöver verkligen bli av med dem. Så att nu har vi gjort en maträtt med pumpa och nu ska vi helt enkelt baka med pumpa också. Exakt, idag ska vi göra morotskaka med pumpa helt enkelt. Exakt, så vi tänker att vi gör som vi brukar göra. Berätta vad ni behöver om ni vill göra de här och sen kör vi igång. Så vill ni också baka de här så behöver ni vetemjöl, florsocker, ägg, lättkvarg. Egentligen behöver ni kvarg, men det finns inget vanligt kvarg på vårt ICA för det är så litet så att vi kör med lättkvarg. Ni behöver även pumpa, socker, smör, två stycken morötter. Vi är lite osäkra på mängden, men vi kör med två stycken morötter, bakpulver, vaniljsocker och slutligen kanel. Så det ni ska börja med är 100 gram smör. Då är det dags att ta ner socker bland smöret och vi behöver 2,5 deciliter. Alla äggen och ni ska ha 3 ägg och ni ska ge ett i taget och sen röra om efter varje ägg. Att finriva både morötter och pumpa. Och eftersom att vi inte har någon våg så kommer vi ta lite på känn. Och vi tror att det här kommer bli ungefär 200 gram. Och den här får vi också helt enkelt ta lite på känn. Så att det är lite svårare för oss, men det kommer nog gå jättebra. Så att vi kör igång med finrivningen. Allting så gäller det att lägga ner både pumpan och morötterna i smeten helt enkelt. Nu ska vi blanda andra ingredienser i en bunke och vi börjar med mjölet och vi behöver 3 deciliter mjöl. Då är det dags för
med bakpulver och ni behöver 2 teskedar. Och nu är det dags att ta i 2 teskedar med malen kanel. Då är det dags att ta i den här blandningen i smeten och rör om. Har smörat en form, men vi känner att vi kör med bakplåtspapper för att det är lättare. Och den formen ni ska ha ska vara ungefär 24 cm och vi tror att den här är ungefär det. Så nu gäller det bara att ha i smeten. Då är det dags att grädda den här i ugnen, i nedre delen av ugnen, 175 grader. Och den här ska gräddas i 40 minuter. Så ska vi göra själva frostingen, eller vad man ska säga att det är. Och det ni ska börja med är att smälta smör och ni ska ha 25 gram. Kvarg, och eftersom att den här är dubbelt upp så kommer vi bara ta halva. Och sen ska ni ha i det i den här, när den här har svalnat lite, vilket våran har gjort helt enkelt. Sen ska ni ha i då 1 deciliter florsocker i kastrullen. Sen behöver ni även 1 tesked vaniljsocker. Då är det dags att röra ihop de här ingredienserna, sen ska den här in i kylen och kylas ett tag fram tills kakan ska tas fram. Svalnat och det är dags att ta på den här lilla frostingen helt enkelt. Och jag är så himla pepp, jag tror det här kommer bli så himla bra. Så nu kör vi igång och lägger på det här. Och om man vill så kan man dekorera med apelsinskal, men det är ingenting vi har. Så vi kommer bara köra på den helt enkelt och sen så är det dags för att smaka den.
kvar. Och vi kände så att vi kommer göra lite små bitar helt enkelt, så att det blir lite enklare att äta helt enkelt. Och det luktar så gott, det luktar verkligen jul. Så att jag är pepp på det, jag tror att det kommer bli gott. Dock tycker jag inte om morotskakor när jag var liten. Så att vi får se, men jag har stora förhoppningar på den här. Så nu kör vi. Hur smakar den? Tell us, vi vill veta hur den smakar. Det var en smak som jag känner igen, men jag kan inte riktigt sätta ordet på vad det är. Men den var faktiskt god. Det är inte den godaste grejen vi har gjort, ska jag vara ärlig och säga. Men den var verkligen god. Och som sagt, förut när jag var liten tyckte jag inte om det här. Men nu hade jag lätt kunnat se att det liksom bara käkat. Så att helt klart godkänd. Och det här är verkligen någonting jag tipsar om. Så nu är det dags för Victor att säga vad han tycker om den här kakan. Då står jag här med min lilla bit och får se om den här är, om jag godkänner den här som du gjorde. Vi får helt enkelt se. Man känner den här toppingen, att den är lite syrlig. Det var jättegott ihop med kakan. Ja, och smakar som en, egentligen, även fast man har pumpa i den här, pumpa smakar inte så himla mycket, utan det smakar mer morotskaka. Alltså en helt vanlig morotskaka egentligen. Men känner inte så jättemycket kanske av pumpa smaken. Tyckte du att den var god då? Jag tyckte den var jättegod. Alltså jag gillar morotskaka, ätit morotskaka många gånger i mitt liv. Det är en god bakelse helt enkelt. Så att, ja, men det är godkänt för mig också. Jag tipsar om den här. Så det var helt klart värt att göra de här, både maträtten vi gjorde idag och den här av pumpan som blev kvar. Och det känns väldigt bra att inte behöva slänga pumpan. Så att superbra verkligen. Det här är ju tips till er. Om ni får pumpa över efter att ni har kanske karvat lite pumpa och sånt där, då kan ni sätta igång och göra den här maträtten, göra den här morotskakan med pumpa helt enkelt. Så slipper ni slänga pumpan. Efter varje gång vi har bakat så ser det verkligen ut som FAN. Men det är för att, ja men det blir ju så när man bakar och lagar mat. Så det är därför det ser ut som ett kaos bakgrunden. Men det gör ingenting tycker vi, utan vi ska fortsätta och baka nu. Nej, vi ska inte fortsätta baka nu. Varför? Vi har en hel pumpa kvar. Vi har faktiskt lyckats att göra nu en halv pumpa i alla fall. Vi har lite pumpa kvar och då har vi gjort en maträtt och en dessert. Eller ja, den här då. Så att det är så sjukt mycket på en pumpa. Det trodde inte jag. Så nu ska vi fortsätta antingen idag eller imorgon att göra ännu mera bakvideos och matlagningsvideos eller vad det blir till er. Så att vi kan tipsa om lite mer saker ni kan göra med pumpa. Ja exakt, det är ju så här. Nu har vi mycket pumpa kvar. Vi lär använda upp all jävla pumpa som vi har. För att ja, vi vill ju inte slänga någonting. Det är ju så. Ja, jag är så. För jag, det är ju ont i mitt hjärta när man slänger mat och sånt där. Så att jag försöker alltid att äta upp allting och äta rester och göra saker av saker man inte gör saker av. Ni förstår nog vad jag menar. Men i alla fall, nu tänkte vi avsluta den videon och vi hoppas att ni tyckte att det var kul att kolla, för det var superkul att testa det här. Men tills vi ses nästa gång så får ni ha det så jättebra. Och glöm inte bort att tumma upp det klippet, prenumerera så missar ni inga kommande videos. Så hörs vi. Hejdå. Hejdå.